Jinx och välkomna till Lucky Block PvP. Och varför håller jag mikrofonen som en mikrofon? Jag vet faktiskt inte. Välkomna ska ni vara i alla fall, gott folk. Det är någon som har undrat så här, men herregud Whippy Dip, du dricker alltid vatten innan, eller du dricker alltid någonting innan racet startar. Yes. Och det är för att vi säger så här, Jinx, starta racet. Jajamän, säger jag, så dricker lite vatten. Och det är bara för att när man håller på i 20 minuter och pratar konstant, då blir man så sjukt torr i halsen. Ja, det blir man. Så är det med det, gott folk. Idag är vi tillbaka på min gamla hedliga map. Ja, det var ett tag som vi körde den nu. PvP Skyblock. Vi har gjort det magnifika valet här att vi har bytat ut vanliga Lucky Blocks mot de här Fantasia-blocksen, heter de, va? Fantasia. Fantasi. Rulla runt i mina burkar. Okej. Okay. Du lite kommer väl italiano. Vad kommer du ha, röd eller? Du kan få gul idag, så kan jag vara röd. Nej, du vill ha gul, jag vill ha röd. Ja, då tar jag gul då. Ja. Gult är fullt. Här är peaceful, easy, daylight och toggle downfall i vanlig ordning. Här är en spawn point och jag tror att det är samma regler som alltid, va? Vi ska ta alla blocken. Japp. Allting som är på våran ö. När vi kommer ner till våran skyblockö så ska vi ta alla block som är där. Alla block som är i våran kista, så att säga. Ja. Kistan är där, står kistan. Ni ser kistan där och sen är det fyra stycken lucky block där. Du, det här kommer bli spännande. Jag är taggad som fasen nu. Är du redo? Jag är redo. Alltid redo. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp för lucky skyblock. Så kör vi om 3, 2, 1. Go! Woohoo! Då börjar jag... Och där började klias på armen direkt. Så vi tar... Vi tar de här. Vad har du för strategi nu då? Skit i det då. Skit i det, så lever du längre. Jag börjar med att ta de här. Du, jag fick inte... Oh my freaking god! Du! Oh my freaking god! Vet du vad jag fick då? Nej. I got a super evil story mode block. Det har du, ja. Jag glömde sätta på tiden här, men vi har ju 15 minuter på oss att öppna alla block. Yes. Åh, herregud, hur kunde jag missa tiden? Bam! Och när 15 minuter har gått så ska vi fightas to the death. Och det är alltså försten som vinner 5 gånger som har vunnit, helt enkelt. Mm. Kolla på den här. Den här är helt magnifik. Oh my god! Kolla på det här svärdet! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj. Oj, nu ska jag öppna alla block den här gången. Vi gjorde en tisgång. Och Figgins mamma gånger 10! Jag fick hejdå. Också ett svärd. Hej då med alla er. Ni ska dö, va? Ni ska dö, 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 dö. Vad är det för någonting? Det vet faktiskt inte jag. Bort med er. Den där. Er. Det var en pinne. Nej, jävlar! Gotcha! Du, har inte vi en death count på den också? Det har vi, va? Jinx? Ja? Jag slängde det underbara svärdet. Det är dåligt! Ut över kanten. Svärdet är borta. Svärdet är... Varför dricker jag inte den här mjölken? Du, det är inte bara de 4 blocken vi ska ha där. Nej, det är lite under jorden också. Mm, jag såg det nu. Jajamän. Åh, tack för den tillverket. Nu ramlade vi ner här. Mm-hmm. Nej, vad händer? Vadå, Killer Bunny? Lägg av med det där. Nej. Ah! Nu skulle du vilja haft ett svärd. Vem, vart är mitt svärd, Jinx? Jag har det här. Åh, hej på dig! Oj, oj, oj. Vad massvis med kött det var. Hello! Kött du döda en. Nej, flytta på dig. Men... Och så kom det ingenting. Varför kommer det ingenting? Vad är detta? Nej! Jag ser ju ingenting liksom. Whip it! Ja. Kolla! Ja, jag måste bara komma till min... Nej, men försvinn... Toggle någonting. Downfall. Jag ser ju inte någonting. Oh, nej. Kolla här. Förbannat där. Kolla här. Ja, det är helt curlsvart här, Jinx. Jag ser inte en dugg. Gör så här då. Bam, bam, bam. Ja. Men du! Seriöst! Vad i helvete? Vad gör du? Funkar inte peaceful, eller? Peace? Jo, eller vadå? Det, jag kan helt omöjligt döda den där affeltratten som är på min spån. Vad sa du? Vart är det någonstans? Kolla här, vad är det? Kolla här. Det är mitt lilla... Kan du zooma in? Ja. Det är mitt lilla svärd. Ja. Bam!
Jag hade ett svärd en gång, men jag slängde ner den. Jag hade ett svärd en gång. Vad är det här? Wow! The virtual... vad är det här? Vad är det här? Pink diamond. Vart är den här? Nej, jag hade en gång. En båt. Är det skit? Varför kastar jag diamanterna för? Jag är så jäkla dum. Jag glömde helt bort att... Nej! Toast är elak. Varför försvinner blocket? Nej, förbannat. Jag vet faktiskt inte varför du slängde diamanterna. Jag vet heller inte varför jag slängde mitt svärd, Jinx. You wish come true. Jag fick en kaka. Jag fick... Klus. Vad fick jag detta för? Ska vi se vart du är, Jinx. Nej. Nej. Varför kan jag inte... Crystal ore. Varför kan jag inte... Här då, pink diamond. Varför kan jag inte slänga den här? Jävlar vad rädd jag blev! Är det det här... nej, det är den här. Det är därför vi har mjölken. Ska vi se vad det här blir. Jag fick en stick, nice. If Peter picked, jag kan inte säga det. If Peter picked, pick. This drop should and will all... Flytta! Du dog. Other locky blocks. Oj, här var Tubbe. Här var ingenting. Hallå! Du, han har ju knockback på sig den jäklen. Jajamän. Han kan döda istället. Nej, men vad fan ska jag med svärd? Vad ska jag med... Vad ska jag... ge mig lite... Ge mig en villager nu. Tackar. Fantastiska berries. Du. Yes. Jag har Bob här. Jag har Bob på tråden. Nej! Kom tillbaka. Förbannat! Vart är den där potionen som jag fick nu då? Nej. Potionen är borta. Vilken potion? Det kom en potion här som jag inte... herregud. Nej. Ska vi se. Har jag en sån kvar? Tjena. Tjena, mitt bena. Ja. Nu. Du? Ja. Diamantblock, du. Vad sa du? Diamantblock. Vad ska du med den till? Vad ska du med den till? Vete. vad ska du med den till? Hopp! You're right. Difficulty! Oh my god! Yeah. Såg du widrarna där? Nej du. Hade de ute nu eller? Ja, jag hade dem ute. De hade förstört hela världen ifall inte jag hade varit lite quick med fingrarna här så att säga. Quick whip it. Quick whip it. Här nere ligger det block också. De måste vi ta. Bam. Och du ska dö. Serious bam. Bob. Och nu slänger jag mina diamanter. Bob, du ska dö. Nej. Bam. Herregud, det är helt kolsvart ute ju. Hur många gånger har du dött? Inga alls. Ja, det har du gjort. Don't you try on me, alltså. The King's Dagger, sharpness 4. Vad är det för någonting? What is this? Vad är det för någonting? It's a me. Vad är det? Headbutter. Headbutter? Nej, du skojar! Nej, fick du en sån eller? Vadå? En sån... vad heter den? Den du hade sist? Nej. Har du det? Jag har... ett head har jag. Det har du, ja. Jajamän. Jag har ett huvud... Ett head. Vet du vad jag har då? Nej, men vad fan! Lavaman kom och dödade mig. Nej, vad har du? Motorsågen. Ja, motorsågen. Ja, du kan ju försöka och lycka till och vinna med mig med den motorsågen när jag har enchantat head. Enchantat head. Ja, en liten motorsåg till det. Drink me, just do it. Okej, jag ska dricka det. Nej, Nej, fan! Så kasta ut den! 0. Det var en splash potion. Tjena. Oj, han dog av sig själv. Underbart. Stackars jäkel. Oj, en robotic warrior. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh nej.
Nej, men snälla! Jag gömmer mig här nu. Nej! Oj! Du hörde ljudet, eller? Ja, jag ramlade igenom jorden. För jag grävde mig neråt. Det skulle jag inte gjort. Åh nej! Mitt i lavan, Jinx! La... Jinx, det är lava här! Var ser du lavan? Det är lava här. Där jag spånar, där är det lava. Varför det? Vad är det här då? Vi sätter på oss den så länge. Så byter vi till det sen. Nej, den vill vi inte ha. Den vill vi inte ha. Inte. Nej! Vad fan var det för någonting? Den... Jump boost. Du, vet du hur många jättan jag har? Nej. Jag har 5 rader jättan. Jättar eller hjärtan? Hjärtan! Det har jag. Jäks, det är lava här! Jag ser det, du. Det är inte bra. Det är direkt obra, vad det är. Oj, vad var det här för någonting? Nej. Ut med dig, ut med dig. Bort med dig. Waste of space. Peridot, nu slänger jag allt skit som jag hittar där. Det här, jag vet inte vad jag ska med det till ändå. Bort, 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 bort. Vem är det som tar skada? Jag vet inte. Det är någon som... Jaha, det är Robotic Warrior. Vem är de? Det är robot... Nej, vem var det jag kastade ut där? Oh. Har du fått en sån... Va? En sån med som man inte kan slå dig. Som man inte kan slå mig? Ja. Jag vet inte. Nej, du tog... Nej! Jinxar! Kill. Jinxar! Killer bunnies. 4 days. Dö. Nej, men snälla du. Dö. Bort, bort. Nej, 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 nej! Vad är det som sker då? Jag måste... Ja! Jag fick en motorsåg. Nu har jag någonting att slåss med. Nu ska jag inte kasta ut den. Nu ska jag inte kasta ut den. Flytta på dig. Nu ska jag inte kasta ut den. Hur fan blir jag av med... Det är så sjukt mycket... Kan jag sätta ut kakan här? Nej, men du kan sätta ut kakan här också. Jag måste bli av med lite lava här. Hur går det, Whippet? Nej, vad fan sysslar med? Det funkar inte. Åh. Och vad hände där då? Sådär. Nej, men... De tar vi upp och så sätter vi ut dem här. Blir av med lite lava. Så. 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 Slå den för. Jag har ju ingen plats här nu. Alltså shit, hur mycket HP har den här mannetrackern? Ha? Jag hjälper han ut i världen. Så, bort med dig. Du gör det, ja. Jajamän. Nu tar jag något grön jävligt med skada. Ha! Jag vill bara bli av med den här lavan. Men det vill inte lavan. Lavan vill stanna kvar. Du, jag får lava jag med här. Lava for days. Jag får... Nej, nej. Plopp. Plopp. Woohoo! Oh wow, vad mycket diamant tools det var här. Jaha. Fick jag något coolt då? Det här var bara diamant tools. What the fuck? Där. Aj. Vad är det som låter? Vinde. Vad är det som låter? Vadå? Du hörde väl hur det lät? Nej, jag hörde ingenting. Then I don't know. The painful destroyer. Så här gör vi nu. Den ska smaka. I wish I was a little bit taller. I wish I was a boy. Så här. Gör så här. Bort med lite lava förhoppningsvis. Så försvinner lite lava här när jag gör så här. Gör det. Nej, nu står jag mitt upp i lavan. Varför gör jag det? Så ofantligt korkat. Det är inte bra. Nej. Ofantligt korkat. Bort med den här lavan. Så. Den ska vi ha. Jag har 27 block kvar. Ska vi se hur lång tid det är kvar innan vi ska... 2,5 minut! Oh! Oj, jävlar. Vad gjorde jag? Nu kör vi! Jag fick ett svärd. Plupp! Potatis. Flytta på dig, robot! Det är jag. Gubbe! Diamante! Robot, ge mig, gubbe. Ge mig. Vad är det där?
Curse material. Oh, lucky bow. Men hjälper ju inte när jag inte har någon... Fan, jag blev... Vad är det? Oj, vad är det här? What the fuck is this? Nej, men nu... Ja, men hur fan ska jag komma ut härifrån då? Pink, pink. Ja, den kan vi ta. Jag har inget bättre för mig. Bort. Nej. Jo, helt fullt allvarligt talat. Det är en massa skit här. Vad är det här? Slimehelmet. Den verkar inte vara bra. Så. Du, jag tror att du... Är du med mig eller? Är du med i mitt team? If i sådana fall så kan du få stanna. Ja, jag är med. Lite bara. Jag är med. Är du inte med i mitt team? Nej! Åh, fan. Jag hade en sån här. Jag måste ju ha block med så jag kommer över ju. Smite 3, Sharpness 4, Knockback, oh! Looting, Unbreaking. Sharpness 3, 13,75 i skada. Den var sämre. Så. Oh, ska vi spara? Den 32. Sharpness 4, Sharpness 3. Den har... 40. Då slänger vi den. Nu undrar folk varför jag slänger saker här, men det... Men det är för att de var sämre än de redan hade. Precis. Alltså, är du klar snart, eller? Är du klar? Ja. Nej, men du, vad händer här nu då? Vad är det här, en flygande bob på en åsna liksom? Ja, jag fick en gris på en åsna. Det är 50 sekunder kvar! Är det det? Nej, men är du klar? Jag är också klar. Snart. Vad fan är det här för någonting? Den har looting 3, den kan vi också slänga. Ja, fan, jag kommer inte in i kistan. Inte Nej, just det. Vi måste ha block så vi kommer över. Det är helt korrekt alltså. Oh, men god dag, yxskaft. Oh, jävul. Ska vi se här. Kom in. Yeah. Bam. Kan se ifall jag fick några blocks här då. Nej, det fick jag inte alls. Jag behöver blocks. Oh. Vad ska vi kasta? Tar vi blocks? Vad har vi där? Looting enchant. Jag har inga blocks. Får jag så här. Only one use. Ah, jag kan så här ju. Nu är timing klar. Är då får du inte öppna mer lådor. Nej, jag har inga mer lådor. Nej, då får du inte öppna mer lådor. Vad är det här för blockar? Jag fattar inte. Ska vi preppa lite nu då? Preppa är redan slut. Nu ska du ta dig in. Mm. Jajamän, du hörde det här först. Det är frågan är bara hur man... Bam! Hur man tar sig över här på lättast, smidigaste sätt. Så där. Det är inte dom ju. Först till fem nu då. Are you ready? I'm ready. Are you ready? I'm ready. Are you ready? Are you ready? Nej, förbannat. Fick jag en sån till. Fan, ska jag hoppa med nu då? Det har vi bock. Vad är det där för något konstigt? Vad är det här? Vad är det här för någonting? Fan! Hej, hej tjej! Har du en chant på huvudet också? Har du en chant på huvudet? Har du en chant på huvudet? Har du snälla en chant? Jag fick en chant 3000 på huvudet. Nej. Jo. Thorns. Nej, det har inte jag. Jag fick en sån här thorns. Jag har ingen så sån. Du kommer dö bara du rör mig. Ja, jag vet. Ja, jag slänger den då. Inget roligt när det blir så. Nej, jag är så underbar och gemytlig person. Så jag... Ja, jag vet det. Ja. Oj! Ja, kom at me bro. Jag är redo. Ja, jag kommer. Först en till fem. Mm. Nej, hej då! Men... 1-0. Nej, men du kan ju inte göra så. Jag är ute på banan nu ju. Nej, det spelar ingen roll. Jag har börjat. Du kan inte stå där och sacka för fan. Kan inte stå där och sacka din gamla affeltruck? Nu kommer jag. Ja, jag har sagt till dig i 2 minuter nu att vi har börjat. Du bara står där och latchar liksom. Är du med nu? Ja, jag är alltid med. Jag är alltid det som scouten har tre fingrar upp. Hej! Där upp! Jävlar, vilken höjd du hoppar med! Varför hoppar du så förbannat högt, Jinx? Här upp! Här upp!
Fan vad du flög! Åh, oh, shit, pommes alltså. Jag vill också ha något sådär coolt man kan slå med. Vad är det för konstigt? En pumpkin pie den här typen. Pumpkin pie? Fick jag någonting för det? Nej, jag fick inte. Golden Rich Old Clock, den kan man slå med också. Vad fan är du någonstans? Och jag är. Du! Fem hjärtan. Oh, jädran sicken. Fuck! Oh, jag dog av det där. Det gjorde du, ja. Jajamän. Oh, varför blinkar det? 2-1. Varför blinkar det? 2-1. Vart är den? Oh. Where are you? Come at me, brother! Come at me, brother! Where the fuck are you? Och där är du. Hopp! Ett ägg åt jag. Eller kastar jag. Hallå! Nej, fan, jag brinner vet du. Jag ser inte ett skit. Nej! Vad är det för jävla grej du har hittat egentligen? Ja, det är en besta. Det är det, ja. Det är din besta. Favor Bertil. Det vet jag inte vad jag tycker om. Bam. Boom. Oh. Vad gör du här ute? vad står det? 3-2, va? Jajamän. Åh, oh, jäklar. Jag hatar när det blir så här. Oh, 3-3. Nu. 3-3. Åh. Kill. Vadå kill? Ah, jag har ju 5 rad i hjärtan som måste dös annars. Jag sparar tid, vet du, Whippet. Det gör det, ja. Jag sparar tid, Whippet. Det gör det, ja. Nu kommer jag, Whippet. Jajamän. Vad är du? Är du osynlig? Nej, jag håller på grejen. Det gör du, ja. Jajamän. Har du några jävla hopboots, dina hopbootsar? Nej. Nej! Förbannat också! Nej, det är 4-3 nu, va? 3 lika, va? Är det 3 lika? Eller stod det 3-2 till dig? Och så dödade jag dig igång. Jag tror det. 4-3, okej. Okay. Jag är osäker. Vadå? Har du 5 rad i hjärtan? Inte länge. Men nu har det! Men vänta nu, kör du kill för att få tillbaks ditt liv? Nej. Så får man inte göra! Så får man inte göra, Jinx! Så får man inte göra! Du kör en till då. Fuck! En till. Jag har ju massa generation, men jag har ju massa hjärtan som inte är hela. Har du? Nej, men har inte du generation hjärtan? Jo, det är också. Ja. Men... Du får se min film, får du se! Nej! För att jag har ju 1,5 rad i hjärtan, varav hälften av dem genererar medan tiden går. Är det så? Ja. Men du kör ju kill hela tiden, varför gör du det för? Det är för jag har 5 rad i hjärtan som måste räknas ner när jag ramlar ner. Aha, okej. Okay. Du menar så? Jag menar så, ja. Fan vad jobbigt. Ja, du vann den där! Ja, det... Där vann jag, garanterat. Ja, jag tror att du hade vunnit innan också. Jag tror det blev 6-4 nu eller någonting till dig. Och du. Ja, du fan. Du måste se detta. Jag måste få ta i dina saker. Ja, det ska jag se. Vad är det för skit du har på det, alltså? Ja, jag måste ge mig själv en mjölk. Mm. Jag borde tagit den där enchant-grejen, alltså. Du var ju helt jävla OP mot mig. Jag borde tagit den där enchant-grejen, alltså. Varsågod. Jag hade 19 eller 20 sådana äpplen. Ät den.
Ja, men skärp dig! Hur ska jag kunna vinna mot det här? Och sen hade vi dem här med. Fast det var ingen... Det var jump boost på dem. Mm. Nej, men skojar du? Är det så? Ja, men vad fan, allvarligt talat. Jag trodde inte att eftersom det inte stod någonting på dem... Ja. Så var det ingenting på dem. Jag provade att sätta på dem och fick jag jump boost på dem. Ja, men vad fan, jag hade ju ett par sådana i mitt inventory. Jag har ju hela setet, vet du. Har du? Ja. Sen hade kolla. Jag... Mm. Jag har ju hela setet. Men vad fan, jag trodde inte att de gjorde någonting, för det stod ju liksom om du... Ja, men vad fan. Ja, men då vet vi det till nästa. Om du hovrar över dem. Ja. Då står det ingenting. Nej, så står det ingenting. Så står det absolut ingenting på dem. Vilken match. Jag har halsbränna. Bam! Oj. Ja, sug på den du. Gott folk! Ja, du får en liten applåd här. Ja, jag bockar och bugar. Jag bockar och bugar. Var det sälen? Ja. Gott folk! Någonstans. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kolla in Jinx kanal. Länk finns i beskrivningen. Han kommer här med sin dunderpinne. Oh. Där fick du smaka på smisk, du. Ja. Rätt i ansiktet. Oj! Rakt på näbben. Jag kommer bakom dig och tar dig. Bam! Gott folk, vi ses imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi. Ha det gott! Hej då! Hallå.